varmt välkommen till kyrkan. Vi är så glada att du är med oss. Det är juni och vi har äntligen öppnat upp Microchurch. Så om du är i ett av våra rum just nu, varmt välkommen. Så, i alla våra rum och online, ställ er upp, sätt ett fokus på Jesus, så lovsjunger vi tillsammans. Come on! I was searching for something, something I knew was there but couldn't see. Thank you.
uppstånden är, och det döda väcktes upp. Änglar i förundran var, det finns upprättelse för den som kommer till vår far. Kristi kyrka föddes då, när Guds ande låg han tätt. Detta budskap står nu fast och består i evighet. I hans namn och i hans blod, i hans frihet är jag fri. Genom kärleken han gav har jag åter fått mitt liv. Jag står min själ.
Come on, Michael Church. I alla våra rum runt om i Sverige där vi har startat upp mikromöte, Michael Church, den här söndagen. Och som vi har längtat efter att få ses igen, längtat efter att fira gudstjänst tillsammans. Det är ett litet steg för mänskligheten, men det är ett stort steg för våran kyrka att vi får ses igen. Hej, vare sig du är på ett av alla våra mikromöten idag, i någon av våra locations runt om i Sverige, eller du är med oss online, så är du otroligt välkommen. Vi ska göra något som vi alltid gör, och något som jag längtat efter att få göra tillsammans med fler människor, nämligen be för människors utmaningar, be för människors behov. Vi kommer ur Miracle Maze som har varit helt outstanding. Jag tror att det är nästan 2000 människor som har skickat in bönämnen som Gud har gjort. Alltså mirakler som Gud har gjort. Jag fick ett precis bara innan jag skulle gå upp här, ett sms med ett sådant konkret bönämne som Gud har gjort. Hej, om Gud har gjort mirakel, hör av dig till oss. Vi vill veta det så vi kan tacka Gud. Men vi fortsätter att be. Gud, han gör mirakel i Miracle May. Men han gör mirakel i Miracle June, Miracle July, Miracle August. Han gör mirakel. He is a miracle maker. Vem du än är och vad du än behöver, i det här ögonblicket ska jag stå i tro för att Gud gör ett mirakel i ditt liv. För jag älskar dig med våran kyrka. Vi är moderna i vårt uttryck. Vi har gjort någonting vi aldrig gjort tidigare. Men jag kan lova dig en sak. Vi kommer aldrig bli så moderna att vi driftar ifrån det faktum att vi tror på en Gud som har det namnet som är över alla andra namn, som är mäktig. Vi gör så mycket mer än vad vi någonsin kan ana. Han är densamma igår, idag och i all evighet, och vi ber med frimodighet till honom. Så kom om vad du än behöver på mikromöten eller hemma eller vart du än följer. Kom on. För jag tackar dig att du är en Gud full av nåd, full av styrka, full av makt, full av kraft. Herre, du är, finns ingenting som inte du kan göra. Så jag ber Gud i Jesu namn att du just nu, vad vi än behöver, vad människor än behöver, att du i det här ögonblicket griper in, att du gör mirakel, att du gör skillnad, att du vänder omöjliga situationer, att du ger vishet och vägledning. I Jesu Kristi Nazarens namn. Amen, amen, amen. All right, well, vi är church. Det är en hybrid. Jag vet att många är online. Jag vet att många är på mikromöte. Så vi gör någonting som vi inte gjort på länge, men som vi älskar. Det är dags för meet and greet. Yes, yes. Jag älskar meet and greet. Tillbaks. Kul att se Tobias Gard i kyrkan, Magnus Folsten i kyrkan. Bara sån sak. Och få hälsa på dem, göra en high five med någon, coronasäkert. Såklart. Hej, vi är så glada att du är med oss online eller på ett mikromöte. Vi ska göra någonting som vi älskar att göra. Jag vet att du älskar det också. Jag var med i dagens kollektiv på ett mikromöte, så kommer du se det långt upp. Swish-numret eller här under mig om du tittar online. Swish-numret som du kan vara med och på så sätt vara med i dagens kollektiv. Vi läser ett bibelställe för dig som jag älskar. Ett av mina absolut favoritbibelställen i hela Bibeln. Topp tre. Lätt. Topp tre. Uppe där med Johannes 3:16. Men står det så här i Matteus kapitel 5. Jesus som pratar. Han har en predikan för massa människor. Och sen så adresserar han kyrkan. Och så i kontexten av vad du och jag är kallade till att göra, så säger han så här. Ni, alltså han pratar om kyrkan, är det ljus som lyser upp världen. En stad uppe på ett berg kan inte gömmas. När man tänder en lampa ställer man inte ett sädesmått över den. En lampa ställer man i ett lampställ så att den lyser för alla i huset. Lyssna nu, sista versen. På samma sätt ska ert ljus lysa för människorna så att de ser allt gott ni gör och hyllar er fader i himlen. På samma sätt ska vårt ljus lysa. Då tänker jag i kontexten av vårt givande. Då tänker jag så här. När jag läste så tänkte jag så här, back in the days, för några år sedan när jag gick gymnasiet, så skrev jag en sån här, heter det C-uppsats, heter det så fortfarande eller? Jag skrev om kyrkohistoria. Ja, du vet så här, jag bara gjorde det för att jag kunde göra det. Men vet du vad som slog mig när man skrev liksom 40 sidor i Word i så här typsnitt 7? Det är att kyrkan har stått upp genom motgång, genom förföljelse, genom pandemi, genom saker och ting liksom där folk har försökt att släcka lampan, så har kyrkan bara lyst mer och mer och mer. Och det jag också läser när jag studerar där, och det jag märker, det är att det är liksom inte, liksom kyrkan aldrig byggs på några få människors gåvor eller talanger, utan på en armé av människor som har gjort precis det Jesus sa.
Vi kan vara ett ljus. Vi kan vara som en stad på berget. Och jag vet att Hillsong Church i Sverige, vi har inte tänkt att vara en liten lampa som man ser lite grann. Vi vill vara som en stad på ett berg som alla kan se. På vägen ut ur pandemin, aldrig någonsin tidigare behövs en stark kyrka som just nu. Därför känner jag mig frimodig att utmana mig själv och dig att vara med i dagens kollekt. Kanske några av er liksom inte varit med på ett tag, inte varit med ditt fasta givande, ditt tionde och något annat. Då finns det ingen fördömelse, men du kan vara med idag. Kom igen, hjälp oss att se till att vår kyrka lyser. Vi kommer behöva lysa som aldrig förr den här sommaren och hösten. Om du undrar om vi har vision, så kan jag lova att vi har vision för det som ligger framför. Så, du kan använda swishnumret här under mig, eller om det är på ett mikromöte, swishnumret som du ser på skärmen. Var med och swisha. Om du inte kan vara med just nu, så kan du göra det i slutet på mötet också. Men Fader, jag tackar dig, Herre, för att du vill välsigna det här. Varenda glad givare. Ingen ger av tvång, men av fri vilja, Herre. Men vi är redo, Herre, och vara de ljusen, de salten som du har kallat oss till att vara. I Jesu namn vi ber och allt folket sa. Amen. Här kommer de bästa nyheterna på hela veckan. Microchurch är tillbaka. Vi är så glada att vi äntligen kan öppna upp dörrarna till våra mikromötesrum igen. Vi ses runt om på våra campus och i vårt land i mindre grupper på max 50 personer. För att vara med på online-möten, lovsjunga och göra kyrka tillsammans. Vi tar självklart hänsyn till Folkhälsomyndighetens restriktioner och rekommendationer. Och därför behöver du också anmäla dig. Varje onsdag i samband med Save Your Seat Wednesday kan du gå in på hillsong.se/microchurch för att hitta all info och anmälan till ett mikromöte nära dig. Där kan du också se var vi har kids, föräldralounge och på vilka möten det finns tolk till engelska och spanska. Du anmäler dig sen enkelt genom att klicka dig vidare och fylla i din info. Vi längtar efter att få träffa dig. Welcome home again. Det här är Greta och Carlos. De bor på en mysig liten gård på landet med ett stort växthus, en stor gräsmatta, en massa blommor och växter och katter och höns. Det finns alltid något att fixa med när man bor på en gård, och det jobbar hårt dagarna i ända. Eller, ja, för det mesta. Ibland kommer grannbarnen på besök också och hjälper till. På ett sånt här ställe kan man aldrig tänka sig att det skulle ske något mysterium. Men håll ögon och öron öppna, så ska ni få se. All right. Camp is on, som vi har längtat efter summer camp. Och vi älskar Anders Tegnell i vår kyrka också. När han går ut och berättar att vi kan göra camp, att vi kan öppna upp igen. Vi ser framåt det. Vi kommer göra camp otroligt covid-säkert, men vi kommer göra camp. Kan jag ens titta? Jag vet inte, jag är ju Petrus och jag är här. Camp is on, eller hur? Berätta vad som händer vecka 26 och vecka 32. Vecka 26 har vi något som vi kallar för Activity Week. Då har vi massa aktiviteter helt maxade på alla våra campsar. Vecka 32 så har vi Summer Camp, East Camp, West Camp, Early Bird, 595 till slutet av juni och sen 695. Har du förlängt Early Bird en hel månad? Ja, det stämmer. Okej. Du får ta det med Andreas sen, tror jag. Men okej. Early Bird har Petrus precis bestämt i en månad till. Hela juni ut. Men kom igen. Det är bra. Alla ska med på camp. Vi kommer göra det covid-säkert. Du kan lita på oss. Men camp kommer bli viktigt i år. På riktigt. Våra ungdomar, föräldrar får prata med dig. Kom igen nu. Camp kommer vara viktigt för våra heroes. Mellanstadiet kids, högstadiet, gymnasiet. Livsförvandlar. Våra kyrka behöver ungdomar som får möta Gud. Så de kan förvandla vår kyrka och vår värld. Och de städer där vi finns. Hej, vi har mikromöten idag. Jag vet inte hur många tiotals möten vi har i Göteborg. Är ni med? Jönköping. Örebro förra. I vårt norra campus. City.
Okej, vi har mikromöten över hela vårt land och vi kommer lägga till flera mikromöten. Södra! Ja, bra. Ni trodde jag hade glömt det. Jag har bara sparat det bästa till sist. Det vet du. Hej, mikromötena. Du behöver spara en plats till dem. Du behöver anmäla dig till mikromötena. Det gör du i länken här under mig. Det är inte för sent. Om du tittar på det här på morgonen så kan du vara med oss redan i eftermiddag eller ikväll på ett mikromöte. Eller kom med oss nästa söndag. Vi också säga att alla som är med oss online, du kan lita på att du kommer kunna vara med oss hela sommaren online. Vi kommer fortsätta vara med och investera in i ditt liv. Men lyssna, jag känner dig själv när man är här. Det finns ingenting som går upp mot att få vara i ett rum där andra människor har bestämt sig för att lovsjunga Gud och där man får liksom fokus på rätt saker igen. Se våra kids. Vi har haft kids nu drygt en månad. Har vi haft kidsmöten och så fantastiskt att se hur barnen bara liksom börjar dra tillbaks föräldrarna till kyrkan. Så hej, missa inte våra mikromöten. Var med och be för dem. Var med och be för våra pastorer och ledare. Det är en stor säsong i vår kyrka. Vi behöver volontärer. Det finns människor som sitter hemma i soffan som behöver vara volontärer nästa vecka. I Jesu namn. Jag talar till dig. Precis dig som sätter upp nu i soffan. Okej, hej, det är dags för dagens predikan alldeles strax. På våra mikromötens rum ska vi ställa oss upp. Vi ska lovsjunga tillsammans. Sen är det dags för dagens ord. Liksom höjdpunkten på hela den här dagen. Det vet du, predikan. Varsågod lovsångsteamet. Håll mig nu. Håll mig nu i de händer som skapade himlen, som jag är i behov av den nåd som du ger. Du drog mig upp ur dig. På klippan jag nu står. Du gjorde dags för dagens predikan. Varsågod och sitt om du är på ett mikromöte. Varsågod och sitt här. Vad länge som man sa, varsågod och sitt. Jag vet att det låter löjligt, men ni kommer få leva med det ett tag. Att vi är glada för att vi kan samlas igen och vilket vi är. Här är det här som är ljuskock här inne. Man är som ljusterapi, det är helt underbart. Det är knappt jag ser mina notes fast jag har på högsta ljus, vilket är bra. All right. Temat för dagens predikan är Gud är nära de som längtar. Vet du en sak som jag upptäckt genom Bibeln som jag älskar med Guds ord?
Det är helt enkelt för oss att känna efter i våra egna liv. Och liksom, när vi känner oss starka, då är det lätt att tro att nu är Gud nära mig. När bönelivet bara sprutar ut och det bara känns så enkelt att be, då kan Gud kännas nära och det är enkelt att tro att då är Gud nära mig. Men vet du vad jag upptäckt? Och det är han givetvis. Men det jag upptäckt med Gud är att Gud är nära de som längtar. Alltså till en milda grad att Gud visar sig nära syndiga människor. Människor som gör fel. Människor som liksom träffar fel i sina val och i sitt sätt att leva. Och som har Gud är nära Jona fast han är på flykt så, och hamnar i fiskens mage. Så är Gud ändå där. Gud är nära de som längtar. Jag skulle vilja säga att jag har fått uppleva det själv i mitt liv. Inte minst det här året. Under en period i början på året när vi hade haft ett helt år av inspelningar och möten. Och liksom jag möter i studion och du är hemma och firar gudstjänst i bästa fall. Eller tittar, vilket också är bra, på möte. Så ska jag erkänna att i början på året så för mig personligen så var det ganska tufft. Det kändes dött och var i ett tomt rum och predikade till en kamera. Och jag vet inte, det där började eskalera. Och jag kände mig ganska trött och sliten. Jag har predikat extremt mycket det här året. Och tycker när jag öppnar Bibeln så brukar Bibeln tala till mig och predikningarna brukar komma. Men det var som att Bibeln var tyst. Som att Bibeln inte talade. Som att jag öppnar liksom men ingenting står ut. Och jag kände mig bara torrare och torrare på insidan. Och tänkte liksom att hur ska det här gå? Och ju närmare vi kommer och människor börjar prata om att vi ska öppna igen. Och jag tänker, nu ska vi gasa. Och jag är helt tom. Jag är helt liksom färdig på insidan. Och så många i våra team har gjort ett sånt enormt jobb det här året som ligger bakom. Så här är en sak jag vill säga till våran kyrka. Att när du kommer tillbaka på ett mikromöte. Om du ser någon som du vet jobbar på staff. Eller du ser någon som är volontär. Du ger dem en coronakram. Du får ge. Men om du inte uppmuntrar dem. Då får du med mig att göra. För våra team har gjort outstanding det här året. De är värda all heder. Men vet du, så läste jag ett bibelord. Jag läste ett bibelord ifrån psalm 34, vers 18. På svenska så står det så här. Herren hör när de rättfärdiga ropar. Och han räddar dem ur all deras nöd. Lyssna här vad det står i den engelska översättningen. Jag läser min dagliga bibelläsning i den engelska översättningen. Där står det så här. The Lord is close to the brokenhearted. He rescues those whose spirit are crushed. Och jag älskar det. He rescues those whose spirit are crushed. Jag vet att vi är en kyrka som är full av tro. Som alltid vill förmedla tro. Som tror att liksom, tro är, det är liksom operativsystemet i Guds rike. Och jag är stolt över det. Jag är för det. Men vet du vad vi också är? Vi är en kyrka som har en Gud. Som säger att he rescues those whose spirit are crushed. Och mitt i min resa liksom tillbaks. När jag bara känner att Gud är nära och Gud börjar fylla på igen. Så upptäcker jag så många människor jag pratar med. Underbara människor. Människor stabila i tron. Människor som älskar Gud. Det jag märker att det är fler än jag det här året. Som faktiskt har fått kämpa lite med sin relation med Gud. Så vad ska vi göra åt det? Vad är det första jag vill att du ska veta? Att om du är en av dem. Som det här året. Bibelläsningen har inte blivit vad den brukade vara. Du har saknat lovsången i kyrkan. Du har saknat atmosfären som lyfter. Och du har saknat gemenskapen. Och dagarna kanske börjat fyllas med andra. Och kanske har du till och med känt att du har börjat drifta lite grann. I ditt inre. Kanske är det inte lika brinnande som det en gång var. Här är vad jag vill säga till dig. Gud är nära dig. Gud är nära de som längtar efter honom. Gud har inte flyttat sig. Gud har inte driftat. Jag vet att det har varit ett tufft år för en del. Men jag är här idag för att säga. The Lord is close to the brokenhearted. And he rescues those whose spirit are crushed. Gud är nära dem med brustna hjärtan. Jag pratar inte bara om krossade hjärtan. Utan längtande hjärtan. Han räddar dem vars ande är betryckt. Därför så vill jag bara säga. Att man behöver inte låtsas. När man går igenom en tuff period. Visst, det kan finnas tillfällen när man måste vara stark, man måste leda, man måste göra saker. Men du vet, när du kommer in för Gud så är det bara en sak som gäller. Och det är att komma ärligt.
Och ju mer vi förstår att vi har en Gud som är close even to the broken hearted, ju mer inser vi att den sista vi behöver förställa oss för är Gud. Vi lever i en värld där vi får lära oss att lägga på ett filter till, där vi får lära oss att ta på en mask. Men när vi kommer till Gud så måste vi lära oss att ta av våran mask. Därför att Gud kan inte relatera till våran mask. Gud kan bara relatera till våra hjärtan. Vare sig de är starka eller de är brustna, så kan Gud relatera till våra hjärtan. Gud är nära the broken hearted. Och de är en crushed spirit. Hur är Gud nära? Jag vill bara dela saker, fyra saker som verkligen hjälpt mig, inte minst den sista månaden, där jag har sett Gud på ett helt nytt sätt och förstått vad Gud har tänkt, både med vår egen relation med honom men också vad kyrkan är. Och jag skulle också vilja att det blir en påminnelse till varför vi bygger kyrka, till värdet av mikromötet, till alla oss som kallar oss kristna och fightas emot att bygga ett liv där vi ser våran framtid hemma i en soffa, där vi konsumerar ett möte i bästa fall eller skippar det i värsta fall, och förstår kraften av vad faktiskt var i Guds hus. När vi läser Bibeln ser vi alla människor som har hamnat fel har börjat med att de har slutat göra det de visste var det. Fyra saker som jag har upptäckt hur Gud är nära the broken hearted, hur han räddar dem, whose spirit is crushed. Det första är genom Guds närvaro. Han gör det genom sin närvaro. Men låt mig säga ett sätt som Gud är närvarande. Gud har hela tiden valt att visa sig närvarande genom sitt folk. Gud har hela tiden valt att visa sig närvarande genom kyrkan, genom gudstjänsten. Därför är gudstjänsten så viktig. Därför är hemmaläget framför tvn bra i en pandemi. Men det är inte alls det som Gud har tänkt. Utan det händer någonting när vi träffas. Bibeln säger att när vi träffas har alla någonting att bidra med. Det händer någonting när vi ses in real life IRL, som inte kan ske på något annat sätt. Matteus evangelium kapitel 18 vers 20 så står det: för det är två eller tre samlade i mitt namn, där är jag mitt ibland dem. Så Jesus säger att han är på ett särskilt sätt där vi samlas. Och när vi inte har kunnat samlas så är det någonting vi går miste om, som vi gör vårt bästa för att få tag i och kunna hantera i våran ensamhet, kanske i bästa fall en connect-grupp. Men det finns någonting som aldrig går att ersätta. Att komma in i en lokal fylld av tillbedjan, fylld av lovsång. Att få stå i en bänk eller i en stol. Även när jag kommer in broken hearted och känner att jag får vara i en atmosfär som lyfter mig. Att man får ta med sitt äktenskap när det behövs, sina barn eller sin oro eller det man bär på, vad den är, och få ta med det in i ett hus där det finns en atmosfär av att här är Gud. Det är två eller tre samlade, där är han mitt ibland oss. Kraften i atmosfär. Vi är en kyrka som tror att atmosfär är viktigt. Att det finns en kraft i atmosfär. Jag lovar dig, hur bra du än trivs hemma. Och det här är, det är ingen kritik mot er som inte är på ett mikromöte idag. Inte alls. Jag fattar att resan kommer se olika ut för olika människor att komma tillbaka. Jag inser att för en del så är det bara gött, nu kör vi. Men för en del andra så är det fyllt av frågor. Och hur kommer det gå? Jag har inte vaccinerad. Eller jag har fått min första spruta. Eller hur är det? Är det säkert? Vi har all respekt för att resan kan se annorlunda ut. Men det jag verkligen skulle vilja vädja och be till alla som älskar Gud och följer Jesus, det är att inte den tid vi har varit i ska vara ett nytt normalt med corona som en ursäkt. Där vi missar kraften i atmosfär. Där vi inser att jag behöver inte bara vara i kyrkan för min egen skull, i samlingen, utan jag behöver vara där för någon annans skull. Det finns dagar när omgivningen i en gudstjänst har lyft mig med sin lovsång. Men det finns också dagar där jag har varit med och lyft omgivningen med min lovsång. Och där vi inser att vi har ett jobb att göra allihopa när vi samlas. Därför att det finns kraft i atmosfär. Gud är närvarande genom gudstjänsten, genom mötet, genom gemenskap. Det andra sätt som Gud helar dem med brustna hjärtan och fyller våran crushed spirit, det är genom Guds folk, genom kroppen. I första Korintierbrevet så står det så här: om en del av kroppen får lida, då lider också alla andra. Om en del av kroppen blir ärad, gläds också alla andra. Ni utgör alltså Kristi kropp, och var för sig
är ni delar av den. Kraften i tillsammans. Du vet den här tron, livet med Gud. Fiendens absolut bästa taktik. Det är att övertyga oss om att det går lika bra att göra det här själv. När du är ny i din tro, du har hittat hit under pandemin online och du känner ingen kristen. Hej, Gud är hos dig, det är kanon. Kom på ett mikromöte. Men vet du vad? Det här livet med Gud. Det är ett liv som är tänkt att leva tillsammans. Där vi bygger varann. Alltså för att mitt liv ska fungera som kristen så måste jag förstå att det är inte bara jag och Gud. Det är jag och Gud och Kristi kropp. Och Bibeln säger att vi alla delar av en kropp. Om jag tar vilken del som helst, jag styckar i helgen, nötkreatur som man gör här i Stockholm på lördagar. Och jag var nära att skära av mig tummen, för det var väldigt vassa knivar. Men om jag hade skurit av min tumme och den hade hamnat på golvet så kommer den tummen att dö. Oavsett vad tummen säger så kommer den dö. Därför att den inte är en del av kroppen. Därför vet fienden. Och det är så frustrerande när man ser att det händer igen och igen. Att om man bara kan få någon av oss att tänka att jag behöver inte kroppen. Så då funkar inte blodsystemet. Du vet, för en del av oss som bara behöver få nytt liv på anden. Få nytt liv i insidan. Vi behöver bara vara med kroppen en stund. Vi behöver bara vara med Guds folk. Vi behöver bara vara, träffa en connect-grupp. Komma på ett mikromöte. Och förstå kraften av tillsammans. Och förstå att fienden vill isolera oss. Men Gud vill samla oss. Därför att när jag är svag, då är du stark. Och när du kämpar, då kan jag hjälpa. Och det är så vi håller oss starka. Och det är så som Gud rör. Även med en broken heart. Det tredje som Gud hela våra brustna hjärtan och fyller våra ander. Det är genom Guds löfte. Ordet. Det första är Guds närvaro, gudstjänsten. Och det tredje är Guds folk, kroppen. Så är det tredje Guds löfte, ordet. Vet du, jag älskar Guds ord. Jag älskar Guds ord så oerhört mycket. Och det är min bön, inte minst ni som är unga, men även äldre också. Att ni skulle lära, att ni skulle bli förälskade i Guds ord. För när inget annat finns som går att titta på, inget annat finns som makes sense, så är alltid Guds ord levande. Jesus säger i Matteus evangelium kapitel 24, vers 35, att himmel och jord ska förgås, men mina ord ska aldrig förgås. Och vet du hur mycket varje generation tycker att vi är de mest upplysta, vi är de smartaste som finns. Du vet, det finns alltid något nytt som ska förändras. Varenda generation ska höra om någonting och tycka att vi är de smartaste som har funnits. Men låt mig säga en sak som fanns från början. I begynnelsen var ordet, och ordet var hos Gud, och ordet var Gud. Och Bibeln säger att han är densamma igår, idag och för all evighet. Och himlen ska förgås, jorden ska förgås. Men Guds ord kommer aldrig förgås. Guds ord, Guds löften, det kommer stå stadigt. Därför att det är kraften i Guds makt. Jag älskar att i brevet så talas det om saker som kan skaka. Vi har gått igenom en skakig tid. Den har skakat många av oss. Pandemi, vem såg det komma? Ekonomier skakar, länder skakar. Samhället skakar. Det är skjutningar mer än någonsin. Det skakar överallt. Samhället slits isär. Allt skakar. Men vet du vad Hebreerbrevet säger? Att vi har ett rike som inte kan skaka. Så oavsett om allt skakar i ditt liv, så finns det ett som aldrig kommer skaka. Det är Guds rike. Det är Guds ord. Och det är vad Gud har sagt. Och det är vad Gud har lovat. Men jag har glömt bort hur underbart det är att predika för människor. I en kyrka. Ni är mycket bättre än vad en kamera är. Jag kan bara säga att jag kommer göra mitt bästa för att predika på så många mikromöten jag bara orkar. Och rösten håller för de närmsta veckorna. Det fjärde och det sista. Det är Guds omsorg. Vi läste, the Lord is close to the broken hearted. And he rescues those whose spirit are crushed. Guds omsorg. Anden. Guds närvaro, gudstjänsten, Guds folk, kroppen, Guds löfte, ordet, Guds omsorg, anden. I Jesaja kapitel 44, vers 3, så lovar Gud det här. Jag ska utgjuta vatten över törstande mark. Floder över uttorkat land. Jag ska utgjuta min ande över dina barn och mina välsignelser över dina ättlingar. Gud säger, jag ska utgjuta vatten över törstande mark. Jag ska
låta floderna rinna över uttorkat land. Vet du, jag älskar dig, min Gud. Han säger inte om du är torr, om du känner att ditt land är en öken, om du känner att du är, ditt hjärta och din ande är törstande, då säger han inte, då måste du börja jobba på det. Då måste du börja skärpa dig. Då måste du liksom börja få ordning på ditt böneliv. Då måste du ställa klockan tidigare och gå upp ännu till. Han säger, hej, ta det lugnt. Jag ska utgjuta vatten över törstande mark och floder över uttorkat land. Du förstår, anden, det är Guds omsorg över dig. Så om du är här och lyssnar idag på ett mikromöte eller online, lyssna här. Gud, han är exakt där du är. Och om du skulle känna att ditt inre och din ande och din spirit inte är där den var för ett år sedan, så vill jag säga en sak. Gud har omsorg om dig. Anden är Guds omsorg om dig. Och om du bara ber honom, så ska han låta vatten kom över törstande mark. Och han ska låta floder rinna över uttorkat land. Därför att Gud är så nära. Och han är så full av nåd. Och han är så full av kärlek. And he is close to the brokenhearted. And he is close to those who are crushed in spirit. Gud är nära dig, min vän. Gud är så nära dig. Och han längtar efter att vi skulle öppna våra inre. Att vi skulle ge honom möjligheten att få låta sin ande förnya oss. Göra oss levande igen. Utan skuld. Skuld, skam, fördömelse. Det kommer från djävulen. Frid. Anden. Förnyelse. Nytt liv. Det kommer från Gud. Det är det som Gud gör. Gud lyfter. Han fördömer inte. Gud välsignar och ger liv. Han förbannar inte. Han anklagar inte. Åklagaren, det vet vi vem det är, och det är inte Gud. Det är våran fiende. Vi har en förlossare. Vi har en som står i gapet för oss och hela tiden ber för oss inför Fadern. Vi har en överste präst i Jesus Kristus som står inför Gud och manar gott för oss. Dag och natt så står han där och manar gott inför oss. Han står i gapet för våran brustenhet inför Fadern och säger, ge dem din ande. Jag ska be Fadern och han ska ge er anden. Han ska vara hos er alltid. Även i de torra perioderna. Även när du känner att det inte är som det har varit. Men min utmaning till dig är att du skulle bestämma dig för att de här fyra stegen skulle vara dina fyra steg till ut ur pandemin. Ut i det som har varit det sista året. Att det skulle vara dina fyra steg in i det som inte är ett nytt normalt, utan det som är normalt. Det kommer inte från ett normalt. Bibeln säger att det fienden menar för ont, det vänder Gud till någonting gott. Men jag vill bara tala ut det här över hela våran kyrka. Jag vill skicka ut det här som en utmaning till dig. Guds närvaro, Guds folk, Guds löfte och Guds omsorg. Det är våran väg tillbaks. Jag vill utmana dig. Kom på ett mikromöte. Så fort du vågar. Och så fort du kan. Det är så safe. Jag har gjort det safe. Det finns handsprit och allt möjligt. Och munskydd. Och vi kan ta hasmatdräkter. Och PL kan komma och spruta. Men vad är han har att spruta med? Vi kan göra vad vi än har. Men låt inte fienden hitta på en anledning. För att kyrkan inte längre ska vara din plats på söndagar. Därför att du är kallad till att vara en del av en kropp där anden verkar, där atmosfären finns, där Gud skapar och där vi tillsammans kan lyfta i anden och i Guds närvaro, i Jesu namn. Men om du lyssnar på mig idag och du inte känner Gud, då är det min bön att du skulle få uppleva det jag pratar om. Så du förstår, Gud är inte examen på andlig strävan. Gud är inte målet på religiösa övningar. Att Gud är nära även de mest brustna hjärtan. Gud är nära de vilsna hjärtan. Gud är nära de tvivlande hjärtan. Gud är nära de förlorade hjärtan. Gud är nära dig. Om du öppnar ditt hjärta och ger honom en chans, då kommer han visa dig varför han sände sin son. För att ge dig allt vad liv är. Den här världen har en del att ge. Men du förstår, frid.
Det är inget tillstånd. Frid är inget som vi uppnår eller som vi når fram till. Frid är en gåva. Förlåtelse är en gåva. Mening med livet är en gåva. Allt det finns i en relation med Jesus. Om du inte känner honom, då känner du inte frid. Om du inte känner Jesus, då har du aldrig upplevt vad verklig förlåtelse är från det som ligger bakom. Om du inte känner Jesus, då har du inte fullt ut förstått varför du finns till och vad meningen med ditt liv är. Men Jesus kan ge dig det. Där du är, som du är, så vill han möta dig. Så vill han ge dig den här gåvan. Han kommer in i ditt hjärta hur den ser ut. Med sin förlåtelse och sin frid och sitt liv. Om du bara tar emot honom. Om du vill göra det för första gången, säger Jesus, om du finns, jag vill ta emot dig. Eller kanske är du här idag på ett av alla våra mikromöten. Eller du är med online. Och du känner ut vad? Jag behöver faktiskt starta om min relation med Gud. Det är inte bara liksom att det har varit ett tufft år. Du känner kanske till och med att du har tappat och du har driftat så långt. Att du känner att jag behöver en ny start på riktigt. Då är det min bön att du också skulle förstå vad jag har sagt här idag. Att Gud är nära dig. Att han älskar dig. Att han är här för att förnya dig. Om du vill ha det här för första gången eller du vill ha en ny start med Jesus, be den här bönen efter mig. Allihopa tillsammans. Tack Jesus för att du älskar mig. Jag öppnar mitt hjärta och jag tar emot din kärlek. Tack att du förlåter mig min synd. Och du ger mig nytt liv. Tack att från och med idag är jag din och du är min. Tack Jesus att ingenting kan skilja mig ifrån din kärlek. I Jesu namn vi ber. I Jesu namn vi ber. Kom on, ska vi sjunga en lovsång. Och där du är, varför inte ta ett ögonblick på våra mikromöten, varsågod och stå. Ta ett ögonblick, connecta med Gud. Om du längtar efter Gud, be honom att fylla dig med anden. Be honom förnya ditt inre. Om du känner att du törstar, kanske är du som jag har varit den här våren. Du behöver ett nytt möte med Gud. Du behöver att det kommer strömmar där det har varit torrt. Att du får se nytt vatten i ödemarken. Då kan det här ögonblicket bli ditt ögonblick. Come on, var med och lovsjung tillsammans med oss i Jesu namn.
Tack Frida, tack teamet. Hej, om du var en av dem som lyft upp din hand, kom on, det är mikromöte. Jag glömde säga det. Hej, om du hemma eller på ett av mikromöten bad med den här bönen som jag bad, så skulle vi vilja ge dig en bibel. På alla våra mikromöten så finns det ute i foajén. Om du går, vi har något som heter infodesk eller infocenter. Men framförallt så har vi massa människor med brickor här som är våra värdar. Om du går till en av dem och säger, hej Andreas sa att jag kunde få en bibel, så har vi en sån här som en gåva till dig. Alla som bad är den här bönen. Läs den, upptäck rikedomen i den och det liv som finns i den. Berätta för någon att du bad den här bönen. Kom tillbaka nästa vecka på mikromöte. Fortsätt att följa online och väx i din tro med Jesus. Amen. All right, gå ingenstans. Jag ska be för veckan som ligger framför. Och när jag har gjort det så på våra mikromöten så kommer någon komma upp och bara ge lite info om vad som händer med After Church och spännande grejer. Hej, det är sommar. Vi kommer att grymma After Churcher. Bara det är värt att komma på mikromöte för. Och om några månader så får vi vara ännu fler, vilket är fantastiskt. Men låt mig be för din vecka som ligger framför. För jag tackar dig för att du ger av anden utan att mäta. Och Herre, jag ber den här veckan att du skulle hälla ut din ande över människor. Att du skulle förnya oss på insidan. Att du skulle väcka våran hunger, väcka våran längtan efter dig, Herre Jesus. Herre, jag tackar dig för vad du gör i våran kyrka. Herre, jag tackar dig att oavsett hur mycket jobb det kommer krävas och vad vi än behöver göra, så ska vi inte bara bygga upp kyrkan till vad den var innan, utan till ännu mer, Herre, och nå ännu fler, Herre Jesus. Herre, jag tackar dig för människor som ska få möta Jesus den här sommaren, Herre Jesus. Herre, jag tackar att vi ska nå och vinna mer människor än någonsin den här sommaren. Men jag ber Gud, välsigna var och en. Håll din hand över oss. Vad är hem, vad är familj, vad är äktenskap? I Jesu namn vi ber. Och hela kyrkan sa amen, amen, amen. Hej. Om du tittar på det här på förmiddagen, redan ikväll kan du vara med på ett mikromöte. Come on, stanna kvar på mikromötena. Någon kommer komma upp och säga vad som händer. Gud välsigna er, ha en bra vecka.